Arctic Gourmet Cabin ligger ju i byn Kaalasjärvi, eller en bit utanför byn, som är då strax sydväst om Kiruna. Restaurangen är ju 9 kvadrat, inklusive ett kök, så att det borde bli kanske världens minsta restaurang, det vet jag faktiskt inte. Det är väl ingenting jag siktar efter att bli, så att säga, men det är litet. 2 bord, 4 stolar, 4 sängplatser totalt fördelade på 2 stugor som vi har byggt själva. Båten upplockad. Åror och fiskespön och nät inne. Precis i tid. Intresset för maten har väl alltid funnits, men jag har väl aldrig tänkt att man kan pyssla med det professionellt på så sätt. Förrän jag började inom restaurangbranschen. Och sen så blev jag erbjuden jobb här uppe på Ice Hotel för, ja, det är 10 år sedan nu i år. Så då var jag där ett par år. Och sen var det även där jag träffade min blivande fru. På personalfest. Ja, vi tyckte ju om Kiruna och vi blev båda erbjudna jobbet. Vi var klar på Ice Hotel. Och sen så hade vi lärt känna lite folk här. Så att vi valde att stanna helt enkelt. Sik primärt, men även lite öring. Kommer någon lax ibland också. Lite abborre. Och gäddor. Fin gädda. Kneller eller... Jag har gjort någon fish and chips ibland. Ja, det är en fin fisk om man behandlar den på rätt sätt. Och med tanke på hur den är uppvuxen så... Jag tänkte på dess kost är väl, består väl av sik. Sik och öring kan jag tänka mig. Så att, ja, det är en bra matfisk. Skafferiet runt hörnet, så att säga. Så att, ja, man plockar ju bär, sen är det ren älg och fiskarna i vattnen. Och, ja. Så att jag tror att det är mycket därför man tycker om att jobba med de typer av råvaror, så att säga, där man verkligen kan se vart de kommer ifrån. Och kvaliteten också är ju ofantligt mycket högre än odlad fisk till exempel. Eller massproducerat nötkött eller liknande. Många brukar ju ha med sig kameror, så att då brukar jag lära folk, om det nu dyker upp någonting på våningen ovanför, så brukar jag lära dem hur man plåtar norrsken helt enkelt. Och jag plåtar en hel del själv, så att jag tycker att det är roligt att kunna dela med sig av den kunskapen. Vissa blir ju så extremt exalterade över norrskenet så att det är nästan ofattbart, för att få ta del av den glädjen, så att säga. Det värmer på något sätt. Småskalighet, ja, det är ju definitivt här, men tanken var ju egentligen att jag ville göra någonting helt eget, något väldigt unikt, vilket var, ja, det var en liten chansning till en början, men nu så här efter 4,5 år så känns det mer än rätt. Och tanken är att jag ska fortsätta i småskaligheten, så att säga, för det är svårt annars att få fram den här personliga kontakten med folk annars. Man som ponerar att det skulle vara 8 eller 10 personer i den här restaurangen, så det är klart, det skulle jag behöva förmodligen anställa någon till. Och sen tappar man den här kontakten.